håll. När barnen börjar gå i mål. Den ger dig massor utav vänner. Plötsligt känner du vad leva är. Den ger dig tröst när allt känns trist. Ger styrka när du hoppet mist. Den är det bästa som kan ske och som livet kan ge. Den kan ge dig mycket mer än alla tusen till.